Michel, vilken match? Frölunda är klara för semifinal i SDHL. Beskriv känslorna just nu. Jag vet, jag har sagt det många gånger, men det är ju historiskt. Nu är vi i en semifinal och det sättet vi gjorde idag var att kriga för varandra och blocka skott och göra jobbiga jobbet hela tiden. Just nu är otroligt stolt av laget och såklart lite lättnaden också. Självklart vi bara vidare till semifinalen. Men det, just nu kan vi fira lite och sen ser vi fram emot semifinalen. Ja, det var verkligen kamp där ute på isen idag och jämn match. Vad tycker du att ni gör allra bäst som lag idag? Ja, men jag tycker vi vet i femte matchen alla kanske vi börjar bli lite trötta. Vi gör det simpelt och gör det inte svårt för oss själva. Jag menar, tåla emot och gör det tuffa jobbet också. Vidare till semi då, och Luleå väntar redan på måndag här inne i borgen. Vad är dina tankar om det? Ja, men det är såklart stort också för mig och lite historik med Luleå, så det ska bli otroligt kul att få spela en semifinal mot dem. Det kommer att bli fantastisk hockey och hoppas många kommer till början och heja på oss.